Efter 4 album och Europaturnéer med bland annat The War on Drugs, First Aid Kit och The Tallest Man on Earth så är Marcus Svensson, som också går under artistnamnet The Tarantula Waltz, aktuell med nytt kritikerrosat album och en Sverige-turné som har tagit honom till flera av landets städer men också in på SVT och P3. Så frågan är han på väg mot sitt stora genombrott eller är han kanske redan där? Vad är ens ett genombrott idag? Vi kommer röra oss runt reflektionen och praktikaliteterna med att vara musikartist på väg fram idag. Och det är allt annat än en walk in the park, även om det sker över en kaffe. Kaffe med mjölk. Tackar. Mängden musik idag är självklar naturligtvis. Och jag tänker att räcker det som artist att komma med bra låtar när man är på väg fram? Eller krävs det någonting annat? Ja, svaret är nej, ett rungande nej. Ja. Det räcker ju inte alls, tror jag. Ja, det är väl mer så nu än någonsin kanske. Det är klart det finns undantag i form av storbolag som kan liksom köpa till sig framgång, tror jag fortfarande nu. Att man investerar väldigt, väldigt mycket pengar i en produkt, i en artist och sen lyfter den till en viss nivå i form av placeringar i spellistor och radiorotation och reklam, marknadsföring. Ja. Men jag tror aldrig att en artist som enbart gör bra musik eller är en bra artist kan liksom nå framgång enkom på grund av det. Jag vet inte om det är Woodalls förtjänst eller om en del av det, men framförallt har du ju hållit på i flera år och nu med nya skivan så har du också hamnat i SVT och du har snurr på P3 med låten MDMA by the Sea. Har du slagit igenom nu? Det där är ju högst godtyckligt vad det innebär också och väldigt intressant kan jag tycka också. Vad är att slå igenom egentligen? Det är varje person som egen liksom, definition av ett genombrott är. Den är olika liksom. Jag är ju för den stora massan helt okänd liksom, men för kanske ett visst antal tusen personer betyder min musik ganska mycket och det är jag väldigt glad för liksom. Om jag ser vad jag trodde att slå igenom var när jag var 16 år så har jag nog uppnått vissa av de målen liksom. Jag har fått turnera i nästan alla länder i Europa och USA och Kanada och spelat med många av mina favoritartister och så. Och det var det som jag liksom drömde om när man liksom var 16 år. Att tänka en gång få spela på en sån stor scen eller med de artisterna och så. Så ur det perspektivet har jag nog nått mitt mål. Men vad som är ett genombrott, det där är så himla olika också. För det märker jag på spelningar. För då kan folk som kanske har alla mina skivor komma fram ibland. Och liksom, jag märker att min musik har påverkat dem väldigt, väldigt mycket. Liksom. Någon kanske har tatuerat in en textrad och man kan bli helt häpen över shit, betyder min musik så här mycket för en enda person, då är det värt allt. Och sen personen efter som ska köpa skivan i kön, den säger att bra jobbat grabben, du kan nog bli något en dag, lycka till nu. Alltså, så för den ena personen så har man nått en väldigt stor framgång, för den andra personen så har man fortfarande är man inte ens artist än liksom. Så du vet. Egentligen är det ganska oväsentligt vad det innebär att slå igenom. För den absolut stora breda massan så innebär det ju att synas i tv, det är ju att vara artist. Har du tid att sätta en stund? Ja. Upp och sätta. I Linné. Det vi pratade lite grann om vad det innebär att vara artist och göra det du gör idag, att man har rätt många strängar på sin lyra. Ja. Skiljer sig bilden av att vara artist idag någonting mot den bild du kanske hade när du liksom började? För musiken har alltid varit en del av ditt liv, tänker jag. Ja. Men hade man en annan tanke om vad det innebar och har det förändrats liksom? Ja, så här, jag tror att när jag liksom, om man säger, när jag släppte min första skiva, då tror jag drömde om att ha personer som hjälpte mig med, alltså att ha ett bokningsbolag, att ha ett förlag, att ha en label manager-person som skötte massa labelgrejerna, att ha någon som hjälpte en med allt det praktiska. Alltså man drömde om att ha alla de här personerna i sitt nätverk liksom. Och nu så har jag ju väldigt många personer som och bränner med hummen. Ja. Nej, men jag har väldigt många personer som är väldigt involverade i mitt projekt och som driver fram. Men jag märker att jag blir mer och mer kontrollerande och vill styra mer och mer själv ju fler personer som är involverade. Vad tror du krävs av dig framöver för att fortsätta med artisteriet? Jag tänker ofta på det som att det är liksom a curse and a blessing. Att det är
det finns ju inget så tillfredsställande som när man precis har skrivit en låt och vet att shit, den här kommer jag spela 100 gånger live och den här kommer jag liksom kunna relatera till om 10 år. Det är en väldigt, väldigt häftig känsla och en kick som jag aldrig kommer liksom, jag kommer alltid behöva den, hoppas och tror jag. Och det kommer driva mig vidare i mitt musikskapande oavsett hur många skivor jag säljer, hur många gånger P3 spelar mig på radio eller vad som än händer. Men det är också en liksom förbannelse så tillvida att det gör att jag upplever att jag måste offra väldigt mycket annat. Jag kan aldrig hänge mig 100% till någonting annat så länge jag håller på med musiken. För att det kräver så mycket tid vid sidan av. Inte bara själva att spela musik och skapa musik. Det kräver inte så mycket tid tycker jag. Men allt runt omkring kräver mycket tid. Så jag vet när jag sätter igång den där bollen så har jag ju svårt att inte jobba den liksom fullt ut. Kanske kommer en dag, kanske nästa gång att man skriver en låt och bara fan vad bra. Här ska du få höra Johnny, min låt. Den var fin. Ja, skönt. Nu går och spela pingis. Och så är det bra med det liksom. Det vore ju på ett sätt inte helt fel alltså. För pingis är skitkul. Och nej men lite så. Om man kunde få den där kicken och sen var det bra. Med att jag hade den låten. Men du menar alltså, som jag förstår det rätt nu, att liksom, du går runt med basgångar, trumljud, låtslingor egentligen konstant? Ja, det gör jag nog på ett sätt. Ja, men just det där att om man väl har börjat jobba, man kan inte göra det halvhjärtat. Ska man göra en skiva, då gör man ju det. Då investerar man svin mycket tid i det. Och man kan liksom inte släppa ifrån sig det förrän det är jättebra. Enligt en själv. Och då när man har jobbat det så långt, då har jag svårt att släppa det här. Här, ta den här skivan och gör något bra den nu, skivbolaget. Och då vill jag gärna vara med. Och vad gör ni? Varför är inte skivan med här? Vad händer här? Och så. Jag vill gärna vara med och se att den liksom når ut då till så pass som jag tycker att den kan nå ut i alla fall. Jag tänker lite grann, du har ju familj och du har också ett jobb som du beskriver så att säga. Hur går det ihop? Det går ju ganska så bra ihop bitvis. Just nu när jag släppt skiva så här så resulterar det väl i några mindre breakdowns och ganska höga febertemperaturer emellanåt för kroppen vill att man slappnar av lite så. Men det går bra. Jag har ett deltidsjobb, jobbar som arbetskonsulent heter för personer med Asperger som jag hjälper ut i arbetslivet. Och det är ju väldigt stimulerande och givande och bra på alla sätt. Så målet med musiken, vad är det idag? Ja, men alla tror ju det. Så, det får fråga mig. Så din mål måste ju ändå vara att kunna leva på musiken. Varför skulle det nödvändigtvis vara så? Det är ju för jävla trist att sitta och mejla i sidled som jag upplever att jag gör väldigt mycket. Och bolla grejer och försöka liksom få någon sorts genomslag utan garantier och lägga tid på saker som det inte finns inga garantier för någonting. Alltså det är inte så jävla roligt. Det som är kul är att spela musik i sig. Men det är inte så stimulerande för resten av hjärnan alla gånger att hålla på i den branschen. Så att nej, att bara hålla på i musikbranschen, det är inte ett mål för mig egentligen. Ja, svenska musikundret, jag vet inte om det är ett epitet eller inte, men det pratas om det i alla fall. Att vi sedan typ 70-talet, i och med ABBA varje årtionde har liksom levererat storsäljande artister ute i världen och så vidare. Och det har också medfört att vi har en kultur där det kommer fram nya artister. Och nu senaste årtiondet har det varit mycket låtskrivare och är det än idag. Har du några råd till artister eller band som vill ta sig fram idag? Hur man ska tänka liksom? Ja men så här, njut av de små vinsterna kan jag tänka. Alltså att inte sträva efter den amerikanska drömmen om ett genombrott så här, utan njuta av just alla de där kickarna som man får som när man håller på med musik, när man har skrivit den där låten, när man spelar, även om man spelar för 10 pers, men njuta av det som är fett i det lilla liksom. Och håller man på med musik för att bli känd per se, då finns det andra medier att jobba med tror jag, som är mera där sträckan är kortare till målet liksom. För att komma hit du har kommit så är du ju också beroende av händelser kanske, eller framförallt andra människor. Finns det något speciellt där som du liksom skulle vilja lyfta fram som har bidragit till att du är där du är idag med ditt 4:e album och Sverigeturné och annat? Ja, men en person som betyder jättemycket för mig i mitt musikskapande är en person som heter Göran Pettersson Petersson heter han faktiskt. Han hade mitt skivbolag som jag släppte mina 2 skivor innan den här på. Brus och Knaster som han drev hemma från sitt vardagsrum. Och han är en person som hade väldigt, väldigt stort hjärta och musikkännedom. Och han gav mig det där liksom
ett space på flera år kändes det som, där jag fick sitta och spela musik i hans vardagsrum, och han la oändligt mycket tid på det, även fast någonstans visste vi båda att ingen av oss kommer liksom få tillbaks de här pengarna, eller den här tiden i form av pengar längre fram. Och sen Christian Mattsson, såklart, Tallest Man on Earth, som är min bästa vän, som har, jag har ju verkligen fått flyga under hans vingar liksom. Alltså, han har tagit med mig på 3 turnéer förra året och spelat in mig och gjort så otroligt mycket för mig. Och det har fått mig ännu mer att inse att det där med genombrott, fan, det finns liksom ingen mållinje. Det finns ingen liksom, sådär, nu har vi nått det här målet, utan drivet kommer inifrån, och det handlar alltid om någonstans om att gå tillbaks till det där med den feta känslan i att precis skrivit en låt som är jävligt fet. Det är det handlar om liksom. Ja. Kaffet är slut. Ja. Allt är kallt. Kallt. Ja. Så tack för kaffet. Tack själv.